Välkommen tillbaka igen. Det här är Nick Agrian. Vi ska gå igenom en linjes lutning, heter det. Och då använder vi bokstaven K hela tiden. Litet K då. När vi pratar om linjes lutning. Okay. Jag ska inte ha genomgång, men jag ska lösa alla uppgifterna och förklara hur jag tänker på vägen dit. Okej, vi ska börja med den här. Den här grafen visar hur temperaturen ändras. Hur många grader ändras temperaturen under den första sekunden? Så ska man titta på den första sekunden. Så tittar man på den där. Och sen går man upp så. Så har man kommit till den röda linjen. Den andra prickan där. Då har man, ser man att man ser att det är ju 2. Den har ökat med 2. Så från 1 till 3, den har ökat med 2. Då skriver man här 2 grader Celsius. Och Angelinjens lutning i grader per sekund, så skriver man K. Är lika med den som vi har skrivit där. Vi skriver bara 2. Är man så petig så grader Celsius per sekund kan man skriva. Så.